Kolla vilket jävla grop han har gjort. Här ja. Ja. Men vad har tagit det på då? Nej, det tar han ju undan. Oj, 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 oj. Vänta, framifrån. Det här också. Ja. Ja, du såg han King-kabben här. Ja, jag ska bygga om den här. Jag ska ta på fel axel bara framme. Jag är trött på att ställa framman hela tiden. Ja, till axeln. Ja, till axeln.